och välkomna ska ni vara till en Fortnite-video här på vår kanal. Hej Figgen! Hej Bordevipi, det här var inte går du? Nej, Tilted Towers är tillbaks. Asså? Jajamän! Här är ju det första jag spelar av Fortnite sedan säsongen kom. Ja. Och det är en one-on-one mot dig! Oh, I'm so honored. Du är honorerad. Ja. Det lät som något helt annat. Anyhow! Oh my god, goa sister vart det här nere. Tiltade tillbaks, hur hypade du för Fortnite? Ja, det är ju alltså, jag har inte känt så här sedan 1967 va? Men lite så känner jag med. Hypen är total... Vänta, det är kvicksand här! Oh. Då får du vara snabb. Ja. Yeah. Det är... Man ramlar igenom backen ifall man inte rör sig. Mm. In the sand. Jag har ju dock fått tag på världens snyggaste skin tycker jag. Ja, Venom. Ja. Den fick inte jag tag på, för jag spelade ju inte Fortnite där under en månad eller två. Nej. Får du skylla dig själv, du kanske har ja, ja, men... på 10 000. Oj, gud hjälp mig. Fett värt det. Worth it. Worth it. Du ser, där hade jag det vapnet. Jag kommer inte ens såg min egna keybinds, vet du. Nej, det är dåligt av dig. Du får skämmas. Ja, jag skäms faktiskt inte. Ja, jävlar du. Okej. Okay. Vadå? Du är bara med sand. Ja visst, eller hur? Kvicksand. Ja. Anyhow, det är jag mot Figgen. Jag har inte hittat Figgen ändå, men vi löser det nu, gott folk. Vi löser det nu. Jag vill bara hitta någon sorts... Våpeng. Ja, hagel. Annars känner jag att jag sitter i underläge mot dig. Okej. Okay. Du är så bra på detta spelet. Figgen är, det är få som vet det, men Figgen är ju någon typ av världsmästare på detta spelet. Ja, och sen brukar jag ju liksom försöka spela lite sämre så att du får vinna. Ja, men... Ja, exakt. Jag blir ju så jävla arg, du vet. Så, nej men gott folk. Välkomna ska ni vara till en helt ny Fortnite-video i alla fall här på kanalen. Ni är välkomna. Vart är du då? Jag är ju Tilted Towers. Där är jag. My god, varför står du och gömmer dig där? Jag gömmer mig inte. Jag kollar precis upp och så dök jag upp. Och det är ett saken. Oh. Hallå, så. Hallå. Jag trodde jag hade hagel. Det hade du inte. Nej, mannen. Jävlar, jag har inte byggt på evigheter. Du saknar bygglov. Jag saknar bygglov! Vänta nu. Vart tar jag den här keybinden? Där. Jag gjorde en no-scope där, såg du den? Nej. Varför står jag och dricker? Mannen, det här sprayande som jag håller på med nu! Fan vad dumt! Så jävla dumt det här är! Jag kommer inte ihåg keybinds ens en gång! Kom hit då! Varför siktar jag så illa? Det vet inte. Du är inte i mitt ansikte! Jo, i ditt ansikte. Det tog ungefär en och en halv minut den fighten. Ja. Och det var bara spray. Och man hörde bara... Fan, jag älskar det här spelet. Mm, gör det. Åh, herregud. Kan vi få en hagel nu så hade det varit nice. Är det bara godiskistor? Jag vet. Va? Alltså, blåa kistor. Nej. Har du bara hittat sådana? Ja. My god. Synd om jag vet inte. Jag fick en hagel. Du fick i alla fall 7 damage på mig. Ja, det är snällt av mig. Gott om folk om. Är det någon som fortfarande spelar detta spelet? Skriv lite kommentar. Eller är du också en bot? Eller har du också helt gått över till inget spel alls? Ja. Vad spelar folk ens då? Gott folk, ni ska kolla på den här videon. Skriv en kommentar. Vad spelar ni nu för tiden? Om ni inte spelar Fortnite. Vad spelar ni för någonting? Vad är det ni spelar? Vad är det ni tycker om? Vad spelar ni? Berätta för farbror Whippy. Ja, farbror Whippy börjar bli gammal. Han börjar. Han är en börje. Vart är du? Där är du. Schweinerei. Ja. Yeah. Det kunde varit ett riktigt snyggt skott där. Ja, ändå. Det var det inte. Nej. Det var det inte. Går det bra för dig, eller? Ja, det är det faktiskt.
Hur går det för dig då? Skit i det här och så lever jag länge. Ja. Vad gör du? Jag dricker. Sluta drick. Nej. Jag stod och hotade med pickaxen så där. Ja, du är så stygg. Nej, men sluta nu! Du fick ju ont. Ja. Du har ju värsta feta... Aj! Du har ju värsta feta geväret, eller hagelen. Ja. Där måste du ha fått en sån här godiskista. Ja, jag hittade två stycken i klocktornet. My god. Du fick en kill på Vipit alltså. Ja. Nej! Mannen, det där var fucking fult. Nej, varför du har byggt som en jävla idiot? Du hade ju ingen liv kvar. Jag hade fan 50 sköld. Den där, ja. 3 HP, ja. Men den där räknas som enkel. Bra. Nej, det gör du väl inte alls? Det borde egentligen göra det. Nej, det gör du inte. Inte så det går till. Det stod inte Whip It Killed Figgen. Jag undrar varför Figgen Fortnite... Varför har Fortnite... Ja, det är så sjukt ändå detta spelet. För nu har de dratt in en ny säsong, men nu spelar vi alltså Battle, vad heter det? Vi spelar Battle Lab, men vi kan fortfarande inte välja vart vi ska. Vi får 3 stycken. Vi får välja mellan Craig Cliffs, Holy Hedges, Misty Meadows och Dirty Docks. Det är de ställena vi får spåna på. Vi får inte välja att som back in the days på säsong 5 6 7 8, då fick man där man dog, där spånade man upp i luften. Någon som inte har tänkt till. Det är så jävla konstigt. Eller? It's true. Jag tycker det är superkonstigt. It's known. Varför gör de spelet sämre, du vet? Jag har inte ens hunnit... marknadsavdelningen, vet. Har inte ens hunnit börja spela spelet igen och ragea redan. Jag kommer ihåg nu varför vi slutar spela spelet. Skärp dig, du vet. Vad är det där för en jävla ammo, eller? För ammo? Vad är det för pistol du har? En P90 då? Hopp! Nej, jag skojar bara. Har du också en sån? Ett snipegevär, ja. Ja. Hörru! Mannen. Mannen, vad fan! Ofta du överlevde det där. Skärp dig! Det skulle jag göra. Varför skulle jag inte göra det? Oj! Nej, jag tyckte det var konstigt. Kom igen, tar det, säger du. Gör det, du. Gör det, du. Vad fan tog du vägen, då? Jag åker neråt. Ja, men vad fan, Lars Olof! Hopp! Där är du. Upsi. Hitta dig. Noscope! Noscope från det hållet dock. Ja, jag har en jävligt fin kill när jag gjorde en sån på dig en gång. Då dog du. Då dog jag, stenhårt. Jamle. Naflan! Kolla, hej! Den där hostan! Det är för att du gillar den. Den är livsfarlig, den hostan. Jag producerar saker i dina vinerbröd. Fräscht! Gul slem. Åh, herre jävlar. 1, 2, 3, herre jävlar. Undrar vad som händer om man... Kan man åka in i kulan där? Nej. Vad är det där du tänkte på precis? Nej. Frågan är... Vad som händer om man sjunker ner i sanden? Jaha. Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, ja. Hallå, så. Sluta med din lilla fiskelina! Du heter Lina och du fiskar. Det gör jag faktiskt inte. Mamma heter Lina och fiskar.
Jag fiskar inte och jag heter inte Lina. Aha. Alltså jag har ju fiskat någon gång. Det har du. En gång fiskade du två gånger. Ja. Mannen, jag får komma upp härifrån. Nej. Tack. Ska inte du testa att gå i gräset, håller du så här? I sanden? Ja. Nej. Du kan gå i sanden! Jag vill inte gå i sanden. Nähä, skit inte. Aj! Det är så roligt, du kan bygga grejer. Pika på! Vad fan är det mitt fel att du gör så där? Eller? Jo. Vad händer inne? Jag sitter här och tar eget ansvar. Vad händer här inne bland alla de här diamanterna och skita? Ja, nu ska jag in i mitten. Vad händer där inne? Det vet inte jag. Nej, det gjorde du faktiskt inte. Du vågar inte stå på sanden i 10 sekunder. Har du gjort i sanden? Jag har kissat i din sand. Oj, du som är en liten kissekatt. Ja, mjau. Kissekisse, mjau. Vänta nu. Jag ska se ifall jag kan stå i sanden här då. Nej, nej! Jävlar, jag ramlade ner i sanden. Vänta då. Har du testat det? Nej. Jag ska testa det nu då. För det ser ut som att jag sjönk totalt. Whoa! Alltså. Man gömmer sig! Man kan gömma sig! Man kan gömma sig i sanden, det är helt sjukt. Men kan man... Vänta nu, vart är du någonstans? Jag är i mitten då. Kan man... Frågan är nu då, kan man... Ja, exakt. Vart är det någonstans i mitten? Alltså, jag är så mycket i mitten som det går. Jag hoppar in i där kulan i mitten. Ja. Åh, de har heavy assault rifle tillbaka. Trevligt. Kan du komma och gömma dig i sanden mitt framför mina ögon? Jag kommer. Jag kommer. Där har vi dig. Vad fan är det här? Vad är det här? Jag vet inte. Jag konsumar någonting nu. Undrar om det är shield eller något. Jag vet inte. Men hur konsumar man? Jag kan inte konsuma någonting. Där! Nej. Vad fick jag? Jag vet inte. Nej. Kan du hoppa ner i vattnet? Eller jag menar sanden? Ja, jag ska göra det. Upp. Nej, okej. Okay. Ja. Vänta, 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 vänta. Okej, okay, du ska skada där. Ja, ja. Ja. Du missar ju. Nej, men vänta då. Aha, okej. Okay. Så det, du tar skada tills du poppar upp med andra ord. Ja. Sjukt. Oj! Kolla här, vänta. Vad? Vad är det, Pipit? Vad fan är det här? Dragon's Breath Shotgun. Dragon's Breath är ammo som tänder eld saker. Typ. Usch, det vill jag inte ha. Okej, okay, jag tar den. Pipit. Vad? Kom tillbaka. Vad gör du? Vänta nu. What? Den är ju sjuk ändå. Men hur kommer du upp i sån speed? Jaha, du håller inne. Och jäklar vad man kan fast travela. Och det är lamer här borta. Jävlar. Du, om du, kolla här. Stå still. Då tar det ganska lång tid. Ja. Men, kolla när jag motar. Det tar lika lång tid. Plopp. Det är den som gick snabbare tycker jag. Nu kör vi, fick jag, är du redo? Jag tog han vägen. Där tog jag vägen. Vad fan tog han vägen? Skärp dig Figgen, försvinn! Vi, det här är battle to death nu! Okej. Okay. Nej! Det är ett svin. Hallå! Tar den där aldrig slut? Tre kvar. Okej,
Nej, man måste ju ladda om det där för varje skott. Det var ju tråkigt. Jag har Dragon Breath Nissan eller? Ja. Vet jag. Åh jävlar, den gjorde nästan ingen skada heller. 86 på den här håll. Jag gjorde 110 på dig. Så att... ja. My shotgun was better than yours. Vad är det här? And I bring all the boys to the yard. Åh jäklar. Vänta. Vad fick jag här? Det här är kristaller. Kansium. Kristaller. Jag fick ingenting. Kisvipit kristaller. Undrar om man måste äta X. Undrar om man måste äta X antal kristaller för att det ska funka. Vad ska funka? Nej, jag vet inte det som kommer från dem. Jag vet inte. Om det kommer komma någonting. Om det kommer något alls från dem. Jag vet inte. Jag vet inte. Det kan, jag har någonting som svävar runt min kropp nu. Ja. Men vem? Någon armor eller något. Jag vet inte. Jag vet inte. Nej, jag hade hoppat på att de skulle bara swoosha tillbaks till säsong 1. Ha två öar liksom. Ja, bara kartan bara swoosha tillbaks. Det har varit nice. Jag undrar vad det här gör egentligen. Jag har någonting som svävar runt min kropp nu. Jag kanske måste äta fler saker. Jag testar. Jag fortsätter äta. Ja, ät. Ät då! Jag äter nu. Ät mer! Tycker det är svårt att plocka upp de kristallerna? Ja, det är sjukt svårt att plocka upp. Alltså, helt ärligt så ser jag ingen skillnad alls. Oh! My god! Dubbelhopp funkar med kristallen! Wow, värsta teleporter-grejen ju. Undrar hur länge den varar? Ja, där tog det slut. Oh my god, såg du det eller? Ja. Det var rolig. Såg du det? Ja. Vart är du ens? Jag tog... Det där du. Ja, jag hade väl min egna kristall, Bosse. Aha. I see a bad moon rising. Det här var ju helt bedrövligt. Dragon's breath. Dragon's ass ska den heta. Ja, Dragon's ass. Gillar du? Nej. Alla granater stod ut. Ja, du rogs. Skärp dig med din OP shotgun. Den är inte OP. Det är den ju. OP. Kan man inte få träffa en... En gammal Venom. Ja. Kan man inte bara få träffa ett skott? My god. Vad säger du? Ska vi dra en vad heter det? Team Battle Royale eller vad fan det heter? Team Rumble istället. Men det får folk se någon annan dag. Det får folk se någon annan dag. Gott om folk kom. Glöm inte att lämna fel tumme upp. Kommentera, prenumerera och kolla när jag crankar mina 90s nu. Hur gammal är du egentligen? Det kändes som att jag har krankat mina 90. Åh, för fan, får du inte spela på så länge så. Gott folk, vi ses i nästa video. Ha det bra! Hej då!